Idag är den 11 mars och vi befinner oss i nordvästra Skåne och tittar på det officiella renkavleförsöket. Våren är på ingång och snart är det dags att göra de kemiska vårbehandlingarna av renkavle i fältet. Det som är viktigt att tänka på just med när man ska komma ut och köra sina behandlingar nu på våren är att vi har tillväxt i fälten. De här produkterna vi har att använda, de är egentligen rent bladverkande och de behöver tillväxt för att fungera. Grunden i den kemiska behandlingen i renkavle börjar ju egentligen redan på hösten med en boxerbehandling eller prosulfocarb-behandling. Det är viktigt ur resistenssynpunkt och det är väldigt viktigt att rensa upp i renkavlebestånden på hösten. Jag har två planter faktiskt som upplockar det här, dels obehandlat och dels ur fältet runt omkring som är behandlat med prosulfocarb, och vi ser en väldigt tydlig storleksskillnad. Här i Nordvästskåne har vi väldigt tuffa renkavlepopulationer och det gör att resistenshanteringen blir väldigt viktig. Den stora grunden är ju egentligen helt okemisk, alltså förlitas inte på växtskyddet utan på helt andra faktorer. Men när det kommer till växtskyddet så är det som sagt var viktigt att använda de aktiva substanserna vi har. Vi har en ny, sedan förra året, aktiv substans på svenska marknaden som heter Pinoxaden i produkterna Axial och Avoxa. De har väldigt god effekt på renkavlor, men är inga nya silverkulor som löser problematiken, utan de ska användas i sekvenser med andra aktiva substanser. Att vi har tillväxt i plantorna är ju som sagt var A och O för att vi ska kunna få effekt med de produkterna vi har. Oftast så är det att vi behöver komma igång, alltså vi får den här skiftningen i fälten, att vi faktiskt ser att vi får en färgskiftning på betet i de här fallen. Att det börjar växa i fälten, då kan det vara en bra indikation att komma ut och köra. Kommer vi ut för tidigt så kommer vi naturligtvis tappa effekter. Likaså om vi kanske kommer ut och väntar för länge, att plantorna faktiskt hinner växa till sig, så tappar vi också väldigt snabbt effekt med produkterna. Utan vi har absolut bäst effekt tidigt på säsongerna, plantorna är små men de är igång och växer. Om vi sätter oss ner och tittar här i försöket så ser man tydligt effekterna av en höstbehandling på renkavle. Här i detta försöket så är det väldigt mycket renkavle i det obehandlat, vilket gör att vi får leta efter veteplanten i det här fallet. 3 liter boxar här bredvid mig har gjort en betydande effekt. Det finns fortfarande renkavleplanter kvar, men det är betydligt renare.